Meddelande i en flaska. Titta, en flaska i sanden. Vänta, det är papper inuti. Öppna den, jag är så nyfiken. Okej. Den är mycket gammal. Vad står det? Ett kärleksbrev, tror jag. Från vem? Från när? Inga namn, bara känslor. Kanske var de kära. Eller kanske var de vilse. Tror du att de sågs igen? Jag hoppas det. Det känns lite sorgligt. Men också väldigt fint. Vad skulle vi skriva? Om det här ögonblicket kanske. Om oss här och nu. Och hur vi känner idag. Varar ord för alltid? Kanske känslor varar längre. Jag vill att vår historia ska finnas kvar. Den finns redan hos oss. Även om ingen läser det. Ja, det räcker. Vi skriver vår egen lapp. Och skickar den till havet. Som en liten del av oss. Så framtiden kan hitta den. Stjärnor i en vattenpöl. De här gungorna låter roligt. Ja, men jag gillar det här. Jag också. Det känns enkelt. Och varmt, även på natten. Vi delar en påse chips. Bättre än en stor middag. Titta på den där vattenpölen. Jag ser stjärnor i den. Som en liten himmel på marken. Mer verkligt än stora städer. Folk drömmer om Paris. Jag gillar den här gården mer. Inget ljud, bara vi här. Och mjukt ljus från lampan. Behöver vi mer än så här? Nej, det räcker för mig. Du förstår mig så bra. Jag känner samma med dig. Även utan ord. Ja, en blick räcker. Världen kan vara svår. Men vi har varandra. Som en trygg plats inuti. Ett lugnt hem för två. Jag lovar att vara nära dig. Och jag är nära dig också. Vi sitter här lite till. Under våran lilla himmel. Matjakt i butiken. Ta en stor vagn, vi behöver plats. Eller så köper du för mycket. Titta, pasta är billig nu. Vi behöver inte 30 paket. Det är ett bra pris. Vårt kök är ingen butik. Okej, jag tar bara 10. Det är fortfarande för många. Vi går till osten. Du väljer alltid konstig ost. Min smak är speciell. Din smak är väldigt riskabel. Den här osten luktar starkt. Den luktar som ett problem. Du förstår inte konst. Jag förstår min näsa. Okej, vad sägs om sås? Inte din konstiga igen. Den är inte konstig, den är unik. Sist höll den såsen på att bli en skilsmässa. Haha, lite drama för en sås. Mat är viktigt. Vi kollar frysen. Inga fler galna idéer, tack.
Okej, vi lagar något enkelt. Tillsammans, som ett bra team. Det här är vår typ av dejt. Ja, bästa dejten i butiken. Över staden. Försiktig, sitt nära mig. Jag känner mig trygg här med dig. Staden ser så liten ut nu. Ja, som små ljus där nere. Allt ljud känns långt borta. Jag hör inga bilar längre. Bara vind och våra röster. Den här platsen känns speciell. Som en hemlig värld ovanför. Problem ser mindre ut härifrån. Ja, jobb och stress känns oviktigt. Jag glömmer min stressiga dag. Jag också, jag känner mig lugn nu. Vad drömmer du om? Jag vill resa långt bort. Inga planer, inget schema. Ja, bara ett lugn och fritt liv. Jag gillar den idén mycket. Men kanske är frihet enkelt. Vad menar du? Bara sitta här med dig. Och inte säga något ibland. Tystnad känns bra tillsammans. Jag förstår dig bättre nu. Jag känner samma med dig. Stanna lite till här. Ja, håll mig närmare. Vi är över världen. Sista perrongen. Tåget kommer snart. Ja, jag hör det redan. Det är för mycket ljud här. Men inuti är det väldigt tyst. Jag vill inte ha det här. Jag också. Men det händer nu. Din biljett är enkel. Ja, jag måste gå nu. Vi hade så mycket tillsammans. Varje dag var speciell. Hur säger vi hej då? Kanske säger vi inget. Jag vill minnas dig. Titta på mig, minns det här. Dina ögon, ditt leende, allt. Jag ska också minnas dig. Kommer vi känna samma scen? Jag vet inte. Kanske inte. Det gör väldigt ont. Ja, men vi måste vara starka. Jag vill inte släppa dig. Men du måste. Är det kärlek eller smärta? Kanske båda samtidigt. Tåget är här nu. Ja, det är dags. Jag släpper taget. Tack för allt. Olja och poesi. Den här bulten sitter hårt. Jag läser en dikt för dig. En dikt i ett garage. Ja, det känns bra här. Jag har olja på händerna. Och jag har ord till dig. Den här bilen är väldigt gammal. Som en lång historia. Den behöver omsorg varje dag. Som människor och känslor. Ibland stannar den bara. Ibland stannar hjärtan också. Sen lagar vi det igen. Ja, med tid och tålamod. Vårt liv är som den här bilen. Ja, inte lätt men starkt. Jag försöker få det att funka. Och jag stannar här med dig. Även med ljud och smuts. Ja, jag gillar den här platsen. Du är väldigt speciell. Och du är väldigt snäll. En dag går bilen igen. Och vi åker långt.
tillsammans på en lång väg. Med dikter och utan rädsla. Det känns som vårt hem. Ja, under det här lilla taket. Kaffe från förr. Åh, hej! Länge sen! Hej. Ja, 1 år nu. Vill du sitta? Okej. Bara en stund. Hur mår du idag? Jag mår bra. Och du? Jag mår bra. Mycket jobb. Ja, jag ser dina inlägg ibland. Åh, jag ser dina också. Du reser mycket nu. Ja, nya platser hjälper mig. Jag bor i en stad nu. Det låter lugnt och fint. Ja, lugn är bra för mig. Kaffet smakar samma. Ja, inget har ändrats här. Men vi har ändrats, tror jag. Ja, vi är annorlunda nu. Det känns lite konstigt. Som att vi inte känner varandra. Men jag minns allt. Jag också, men det känns långt bort. Vi har inga enkla ord nu. Tystnad säger mer. Jag tror jag går nu. Ja, jag med. Ta hand om dig, okej? Du med. Hej då! Kuddkrig i sängen. Jag attackerar kuddborgen. Stopp! Jag försvarar här. Du går över min sida av sängen. Det här är min sida nu. Ta den här mjuka attacken. Hej, det var inte rättvist. Krig är aldrig rättvist. Jag använder mitt hemliga trick. Vad är det? Dubbelkuddattack. Nej, jag är under attack. Du förlorar mark, soldat. Jag ger inte upp. Då slåss med heder. För täckets rike. För det mjuka riket. Jag tar sista torra platsen. Aldrig. Den är min. Jag blir trött nu. Jag också. Kriget är långt. Vi pausar lite. Ja. Jag behöver vila. Det var väldigt kul. Ja, som barn igen. Vi gjorde stor röra. Men jag bryr mig inte nu. Vi ligger här bara. Ja, fred i riket. Kärlek på repet. Rör dig inte, repet känns konstigt. Sluta prata och håll hårt. Jag måste säga något nu. Nu? Är du seriös? Ja, du är min luft. Jag behöver riktig luft, inte ord. Jag älskar dig, på riktigt. Fokusera på berget, snälla. Vårt liv är som den här klättringen. Vårt liv behöver starka händer nu. Vi rör oss tillsammans, alltid. Skaka inte repet då. Jag vill ha en framtid med dig. Jag vill stå säkert först. Säger du ja? Ja, till en säker knut. Du är rolig och modig. Och du är lite galen. Jag tar nästa steg. Bra, lugnt och försiktigt. Avsatsen är nära nu. Jag ser den, fortsätt. Vi klarar det, nästan framme.
Ja, slappna inte av än. Nu är vi säkra. Äntligen. Jag kan andas. Så, min fråga? Fråga mig igen på marken. Ung i hjärtat. Tyst. Sköterskan är nära. Jag är tyst. Oroa dig inte. Är vi redo att smita? Ja, jag har mina skor. Bra, och dina tänder? Jag glömde dem igen. Vi behöver fina leenden ikväll. Vänta, jag tar dem nu. Kommer du ihåg planen? Ja, eller kanske inte. Vi går vänster, sen dörren. Eller höger. Jag vet inte. Vi går bara lugnt. Min rullator är snabbare än du. Hej! Jag är fortfarande stark. Vi får se vid dörren. Tog du dina tabletter? Ja, för mycket dansenergi. Ikväll dansar vi igen. Som om vi är 18. Kommer du ihåg mitt namn? Såklart. Vänta. Säg det. Gunnar! Glöm inte mig. Jag glömmer aldrig ditt hjärta. Dörren är öppen nu. Ta min hand. Vi går. Redo för vår stora kväll. Alltid redo, min älskling.